presenterar Hot Wheels Wall Tracks. Nu kan du leka på ett helt nytt sätt. Låt dina bilar susa ner för banan och göra grymma stunts. Wall Tracks fästs på väggen och är enkel att ta bort. Startsättet innehåller en Hot Wheels-bil. Andra Hot Wheels-bilar säljs separat. Wall Tracks från Hot Wheels.